Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Minecraft-avsnitt här på min kanal. Hej, Soffan. Tjosan. Det är ju inte länge sedan tänkte jag säga, men det är verkligen inte. Det var häromdagen då vi byggde detta huset här. Ja. Och inne i det huset så var det några som kom med förslag med att ni behöver ju inte bygga hur mycket som helst där inne. Ni skulle faktiskt kunna göra olika nivåer i och med att det är ett stort berg ovanför. Mm-hmm. Och det är faktiskt en väldigt bra idé. Så man skulle faktiskt kunna ta, och här inne skulle man kunna köra olika våningar då med det man vill ha. Så man skulle kunna köra bibliotek, eller vad säger jag, inte bibliotek men förvaring, kistförvaring och ja, olika nivåer med good stuff and things. Sen var det också någon som sa att vi borde ta och liksom dela så att det blir stegvis in i berget från trä till sten typ. Ja, den kommentaren läste jag så att ja, man fejdar in det. Exakt, och det var ganska... Det är jag helt med på. Jajamän, vi skulle kunna försöka det. Men, idag är du nere än? Jag är hela vägen nere, ja. Har du satt ut vatten? Nej, jag har ingen vatten. Ja, men sätt ut vatten. Här, jag kastar ner vatten. Jag har ingen vatten. Nej, men sätt ut vatten. Nej, men jag kastar ner vatten åt dig. Ja. Vi tänkte, för min diamantpickaxe är hälften trasig. Tog du med trä? Ja. Ja. Min diamantpickaxe är hälften trasig. Mm. Och här. Ja. Och du behöver levlar. Jag behöver levlar. Och vi behöver mer diamanter. Vi behöver diamanter, kol och levlar helt enkelt. Ja, vi behöver minst en diamant till så vi, för vi har bara två så vi kan inte enchanta en ny pickaxe. Exakt. Och vi skulle gärna vilja ha en pickaxe med både fortune och med vad heter den? Silktouch? Ja. Det blir svårt att få på samma, men... Ja, men det var inte... Det behöver vi inte ha. Nej, det var vilken tur. Men vi behöver ha två pickaxes i alla fall. Ja, jo. Med de funktionerna, så att säga. Ja, det behöver vi ha. Vi vill ha is. Det vill vi. Icebitte. Och jag vill ha kol. Jag vill ha XP. Och jag vill ha diamanter. Jag lär ju ta kol här också. Jag lär ju ta allt här som ger mig XP. Oh ja. Är det bara XP du ut efter det? Ja. Som prio. Diamanter ja. Då? Är det inte, du är inte säker på det? Nej, det kommer jag hitta ändå. Även fast jag inte letar. Hej, hej. Hej, hej. Men här har vi redan grävt, eller? Nej, det var jag som tände här precis. Aha. Men jag såg att det var obsidian lite längre in där, så jag vet inte. Vi kan ha varit där. Jag har ingen aning. Men jag tänkte börja med bara mina helt rakt fram bara. Gör det du. Jag minar bortåt här där det var obsidian. Ja, jag är tänk, på andra sidan. Jaha, jag hittade en... Ah! Hittade en lava. Jag hittade en emerald. Ooh. Jajamän. Sweet. Sweet like sugar boy. Här kommer det vatten. Ja. Ja. Jag vet inte vart ifrån. Det är inte mitt. Jag har uppe på 23 levlar nu. Nice. Du då? Jag är inte ens i närheten. Nej. Jag är på 17. Jag dog ju, kommer du ihåg. Ja, jo, det har jag faktiskt nog minne av det. Ja. Men nu tar jag nog järn också, för att det kan ju smälta till XP. This is very true. Bara för att snika åt sig så mycket det går. Ja, diamanter och... Sen funderar jag på om jag bara ska ta och sticka till Nether faktiskt och mina kvarts. För att få levla, ja. Ja. För att komma upp i 30 snabbt. Mm, jo, det går ju lite fortare. Jo, absolut. Sen skulle jag definitivt vilja se att vi gör den där zombiefarmen ganska snart också. Ja, det lär vi göra. Då kör vi väl den med potions. Ja. Eller, ja. Så slipper man stå och slå dem. Man bara kastar en potion. Jo, men man behöver ju inte slå dem speciellt mycket om man bara slår dem ett stenblock ifall man låter dem falla. Ja, nej. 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 Oh, vad fan var det där? Men durabilityn tar ju... Vad var det som puffade? Jag hörde inget. Ah! Vad fan? Oj. Var det silverfisk? Aj, ja. Där finns emeralder, finns det silverfisk. Ja. Sluta silverfiska det på mig. Om du nu inte skulle råka vara nära ett tempel. Ja, eller precis. Inte tempel, men... The Stronghold. End. Stronghold, ja.
Det är väl inte jättedåligt kanske? Nej, det var en emerald. It was an emerald. Alltså var den där? Ja, precis bredvid, blocket bredvid typ. Jaha. Vad det var som fan. Det här var ju inget bra. Bara massa diorit här. Det vill jag inte ha. Jag kommer ihåg, här var det diamant. Jag tänkte precis säga så här. Jag kommer ihåg sist gång då jag letade diamant. Då var det den gången jag har letat absolut längst utan att hitta ett skit. Ja. Och så hittade jag diamant nu. Ja, tur då. Fast jag såg att du var någonstans typ där jag är på väg till. Så det var ju synd. Ja, vi har ingen fortune, ingenting nu va? Nej. Nothing. Jag har looting 2 på svärde. Det är väl det enda. Nice. Hjälps ju inte jättemycket på diamanter. Yay! 6 diamanter då! Wow! Ja, jag tror jag gittar härifrån nu. Så sticker jag upp och letar efter... Jag sticker till Nether. För jag tror att det är det snabbaste sättet för mig att få XP faktiskt. Lägg av de diamanterna då. Ja, tack. Det... Ska jag verkligen... Jo, det går nog snabbare. Absolut. Men kan jag hitta några diamanter till och få XP samtidigt så hade det varit nice. Jag skulle vilja, för då kan jag enchanta 32 levlar, då kan jag enchanta, nej 33 levlar va? Då kan jag enchanta 2 pickaxes. Mm. Men det går ju fortare om du kör till 30 enchantar och sen går tillbaka och kör upp till 30 igen. Ja, det gör det. Det blir så mycket XP som försvinner annars. Ja. Oj, här är det en jättegrotta. En grotta alltså? Deluxe. Nej, med en emerald. Aj. Vi ska ju fixa en sån här vattenhiss upp härifrån. Oh ja. Men det är lite krångligt utan rätt grejer för att fixa source block hela vägen. För det är en jäkla bit, det är typ 70 block eller någonting. Det är en bra bädd om man säger så. Ja, det är väldigt långt där. Och jag kommer ihåg, i förra gången vi gjorde en sån här hiss-tjosan, då sa folk att man kunde sätta ut... sådana här alger som växer i vatten och då blir det sourceblock. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Nej, jag kommer inte ihåg vad de heter faktiskt. Gurkor eller sjögurkor? Nej, vad fan heter de? Va? Nej, det är kelper. Kelp heter de, ja. Just det, vänta nu, jag skulle upp, ja. Kan jag lika ner så här. Men jag har ingen minne av att jag har sett någon kelp. Det är väl bara i havet, jag tror inte vi har varit vid något hav. Du sa... Ta det första bästa vatten bara så hittar du. Ja, jo, men det så är det. Men jag har ju inte sett något hav än. Nej. Men, but when I do. When you do, you do. Det går inte att trada sig till det. Till kelp menar du? Ja. Ja, jag vet inte. Nej, inte jag heller. Vad är jag på för nivå ens? 46, okej. Okay. Ja, och sen kanske du kommer upp i ett berg. Shisha! Ja, det var en bra bit att gräva sig upp hela vägen dit. På berget. Vad sa du? Att vilken nivå är 64? Runt 80 är det hemma hos oss. 80? På markplan, ja. Åh, herregud. Skärpte eller? Nej, det är jättehögt upp. Gott folk, vi ses. Det är också en anledning till att vi behöver en hiss. Ja, vi ses när jag är där uppe. Så där som gott folk. Då har vi kommit ut i Nedur. Nedur. Du, en fråga. Ja. Får man XP utav glowstone? Det får man inte va? Nej. No. No. Why though? För att om du har fortune så får du exakt lika många som du har sönder. Kan du bygga ihop den och sätta ut den och slå sönder den igen? Det kan man ha. Jag hittade... Vi har ju glowstone precis ut vänster där. Ja. Försökte... slå lite på dem, men jag såg inte att jag fick någon XP. Nej, det får man faktiskt inte tyvärr. Det har varit nice. Ja, jag fick ingen XP nu heller. Ha! Tråkigt. Ja. Åh gud, hjälp, vad mycket... Du, grisar kanske man kan få bra med XP av. Shiny! Diamonds! Oh yeah. Vergigi, hur många heter du? Vi ska se. 5. Oh. Så är gött. Nej, nästan 2 jävla pickaxes. Ja. Jag har inte fått jättemycket levlar för det har varit dåligt med år så här. Så jag är bara uppe i snart 27. Ah. Så att... Du skulle komma hit till mig. Här är det massa...
goda saker. Ja. Oh my god. Mm. Här nere är det supermycket saker. Men jag vågar inte gå ner för det är en gas där nere. Jaha. Ja. Och du la av dig diasarna eller? Det gjorde jag faktiskt. Ja. Mm, jag är ju bra så att jag kommer ihåg. Ja, det var ganska smart faktiskt. Ja. Jag kan säga så här. Det här är det definitivt det bästa sättet att få XP på. Ja, det går lite fortare. Ja. Wow. Wow, wow, wow. Du borde komma till mig i soffan. Ja, du vet ju hur lång tid det tar att komma upp härifrån. Oja, oja, oja. It's crazy bananers. Bananers! Bananers! Jag hör en grotta här jag vill in i. Alltså? Ja. Oj, det var... What? Ah, jävlar! Vad hände där då? Det låg en lapis och bara flöt på marken här, konstigt nog. Och sen står jag och tittar på den så hoppar den ner en zombiehuvud på mig. Var det jag som hade slått den lapisen kanske? Jag vet inte, det är i en mineshaft. Jaha, då är det inte jag som har slått den lapisen. Så jag vet inte hur den kunde ligga där. Nej, det är inte jag. Riktigt. Det var inte jag. It wasn't me. It wasn't me. Nej. Oh, ja, då var det ganska märkligt att den låg där, för det var inte en år, utan det var en plutt. Sjukt vad mycket kvarts det är här. Det är helt bra. Crazy bananas. Det här måste vara 2-3 kvarts klumpar som sitter ihop, alltså. Det här är ju helt sinnes. Ja, jag har rätt mycket kol nu. Ja, det har du. Ja. Det är ju bra det med. Det är faktiskt väldigt bra det. Vi behöver det. Det är inte så mycket levlar, men... Ja, det är inte så mycket kol, säger jag nu. Men jag har minat väldigt mycket. Men jag får ju inte så mycket. Jag har ju fått minst 4 levlar sedan jag kom hit idag. Och fy fasen. Jag har gått från 22 som jag kollade på senast till 26 nu. 27,5. Det har du, ja. Ja. Alltså... Vi skulle stuckit hit direkt. Anledningen till att vi inte stack hit direkt var ju för att vi behövde mer diamanter, annars hade vi gjort det. Ja, jo precis. Vi behövde ju, för annars hade vi inte haft något att enchanta. Nej. Det hade blivit... Jag är fortfarande konfys över hur den där lapisen kom dit. Bra fråga. Fråga Mojang. Ja, det är en jättebra fråga. Vad ska jag göra? Nästa gång vill vi bjuda in oss i ett event. Ja. Ja, precis. Åh, vart är du? Det är massa mobs här. Åh nej, min pickaxe är så gott som broken. Ja, mitt liv är så gott som broken här. Ja, rip. Jag gör det som du säger faktiskt. Jag tar 30 och sen sticker jag och enchant och sen sticker jag tillbaka och hämtar nya levlar. Ja, det går så mycket fortare. Oj, ja. Oj, vilken... Vet du vad jag kom på nu? Nej! Att du måste verkligen komma in i nedre, för jag har ingen aning om vart... Oj, jaha. Vart jag är, kan man säga. Shiny! Två klumpar jämte varandra. Två diamantklumpar? Ja. Hur många blir det då? Vi ska se. Den är sjuk ändå. Diamanter brukar man sällan få bredvid varandra. Sådär. Järn brukar man få bredvid varandra. Kol brukar man få bredvid varandra. Men diamanter är sällan jag får det. Ja, men det är för att de... Det är alltid bara en diamantklump per chunk. Precis. Och då ska det vara lotto att de kommer bredvid varandra. Ja, vad är det? Det är 3 block emellan. Det var 6 stycken i den första klumpen i alla fall. Nice. Och 4 i den andra, så jag har 15 diamanter. Oh! Så det är trevligt. Very GG. Där ser mer diamanter! Det kan vara ditt 15-20 block. Och det är 2 raviner som går som kryssas här. Och det är mobs. Ravi. Oj. Oj. Inte. Det är ett skelett! Det är ett skelett som skjuter in mig i en creeper. Ja, se till att du tar en tumt print på vart du är någonstans ifall du skulle dö. Fuck. Fel knapp. Så, print. Värsta är om jag dör här så kommer diamanterna flytta ner i lava. Ja, dö inte där då. Kryp in i ett hål och... Oj, vet du vad jag är? Nej. Level 30. Jaså? Ja,
Nu ska jag bara hitta tillbaks. Hur ska jag hitta tillbaks härifrån nu då? Så nu är de döda. Gud vad rädd jag blev. Det, jag vet faktiskt inte riktigt. Ska jag försöka hitta samma väg som jag kom hit på något sätt kanske? Det bör du nog göra, ja. Jag tror att det kanske eventuellt var den här vägen. Jag för mig att jag byggde, men Jag kan. Alltså det här var en väldigt trevlig ravin att titta i, men det var svår att gå i. Det är jättefarligt här. Ja, jag vet faktiskt inte. Här ligger en XP. Det måste ha varit härifrån. Ja, då har du ju varit där i alla fall. Jajamän. Kan det ha varit här? Det här känner jag igen. Gud! Found it! Ja, då så. Sweet. Oh my god, det är en endermäng här. Ska döda? Ja, gör det. Jag har fått två pärlor har jag. Jag fightades med en förut här. I grötta. Hoppas inte piggarna blir arga på mig nu då. Nej. Aj gud, vad gör han? Han slår. Nej, nu slängde jag ut svärdet. Classic. Hoppas inte grisarna blir arga på mig. Nej, de skiter i om du slåss med den där. Då tar vi yxan tror jag, så jag inte sveper till någon annan. Ja, jo. Vart tog han? Aj, så fan, han bara vevade in här och slog mig i ansiktet. Det är på lite. Ja visst, kom då. Aj, nu gjorde han det igen. Fan, han droppar ingenting. Vilken otrevlig ändermäng. Vilken otrevlig ändermäng! Den är jättefarlig den här ravinen. Men jag känner att det är mycket diamanter kvar här. Jag vet inte om jag törs vara kvar. You can do it. Nej, jag har ju ingen hink vatten ens en gång med mig. Och det är bara lava överallt här. Ja, då tar jag 6 utav de här diamanterna nu då. Alltså, oj då, 6 stycken. Ja, men det var ju de jag hittade. Jag tar ju... Vad heter det? Pickaxes utav dem. Jag börjar med en. Okej, gott folk, jag börjar med en. Ja, gör det. Det kanske blir det du vill ha dirr. Förmodligen inte. Jag börjar med en. Nej. Ja. Nej, vänta. Lapis. Give it to me, bebbe. Aha. Jaha, okej. Jag tror du hittar lapis. I need lapis. Och nej, jag klättrade hela vägen upp i ett vattenfall i ravinen för att det skulle bli närmare ytan. Vet du hur högt upp jag är? Långt upp. 33. Okej. Det är lite illa. Efficiency 4 står där. Ja. Hej, hej. Ja, det blev bara efficiency 4. Ja, men vad fan. Så dåligt. Har vi någon... Har vi gjort någon anvil ändå? Har vi inte, va? Jo. Vart är den då? Står inte den där vid grejerna? Jo, det gjorde de andra med. Men vad har du på din pickaxe du använder? Efficiency 3 och efficiency 3 och unbreaking 3. Mm-hmm. Jag borde satt ihop med så blir unbreaking 3 och efficiency 4 faktiskt. Ja, kan du göra. Kostar 6 levlar. Jag gör det. Så. Ja. Because why not? Kan jag sitta med bara en unbreaking. Det jag tänkte... Ja, just det. Ja, du kommer ju levla. Du kommer ju få det nu. Jag är ju på väg upp. Jag har ju inte levlat så det räcker fortfarande. Vad var det vi pratade om? Jag vet inte vart jag är. Ja, säg det. Vad var det vi pratade om? Vi pratade om levlar, vi pratade om anvil. Jo, just det. Folk har frågat, väldigt många har frågat vad vi spelar på, vilken sid vi spelar på. Och nu ska jag vara helt ärlig så kommer jag faktiskt inte ihåg vilken sid vi sa att vi valde. vi skrev in någonting. Vi skrev in ett namn, gjorde vi. Och jag kommer inte ihåg... Vad är koordinaterna hem? Jag hittar inte, jag vet inte vart jag är. Men vad fan, de måste gå tillbaks igen nu. Ja, men... Är du i nedder? Ja. Aha. Jag går tillbaks igen. Nej. 2135 minus 134. Aha, okej. Okay. Ja, ja. Och för det andra angående sidan där så vill vi inte dela med oss den sidan än. Nej, inte än. Inte än. Av den enkla anledningen att om vi gör det så kommer folk börja spoila direkt. Så har det alltid varit varenda gång vi har släppt en seed. Oavsett om det har tagit innan om vi har släppt den direkt eller om vi har släppt den efter några månader. Så har det varit folk i kommentarerna som sagt: men varför går ni inte 2000 åt det här block åt det här hållet? Där har ni en ändportal. Eller där har ni en...
whatever. Så här, Woodland Mansion och allting blir spoilat. Det har alltid, och det tar aldrig fel. Det har alltid blivit spoilat. Det är alltid någon som vill... Och det är ju inte roligt då. Nej, för oss är det skittråkigt. Ja. Så att av den enkla anledningen så... vi vet att det är några som sköter sig. Eller ja, vi vet att de allra flesta sköter sig och inte spoilar. För att de vill bara spela på samma sida som vi gör. Ja, men så har vi några... idiotas som alltid ska bråka oavsett vad vi gör. Alltid ska hålla på och bete sig, och de är inte roliga att ha med att göra. Så därför lämnar vi inte ut någon sid. Ja, nej, det måste vara kul att spela. Jo. Kan du kan snälla grisjävel flytta på dig? Jag puttar det ner du. Så. Ja, gör det. Ner. Hej då. Jag får vi lite. Det gick inte så bra. Han stannade där uppe. Gör det du. Ja, nu är det morgon. Ja, nice. Grattis, eller vad ska man? Ja, nej, jag vet inte. Nu är jag på väg in här igen. Så vi går en annan väg. Nej. Stopp it. Nu så håller du på att smälta sten här, det vet jag inte. Nej, men vadå? Ta ut det och så får du XP. Jag lägger i lite järn här istället. Björn! Björn... Gud vad jag har grejor i inventoriet. Grejor på bilen är full, va? Ja, det är helt smackat. 3 stackar kol blev det. 4 stackar redstone och 2,5 lupis och 16 dia. Nice! Mm. Då är det bara att lägga ner det i väskan. Vi måste verkligen göra en liten lagerlokal. Ja, det är väldigt fullt här i göttelådan. I göttelådan? Ja. Det jag hade. Åh, godis. Alltså, ja, men då går jag väl in i Nedde då. Det tycker jag du ska behöver göra. En level. Det är ju extremt effektivt här, så att tycker jag verkligen du ska göra. Jag har fått 2 levlar nu sedan jag kom in. Igen. Jag har ett par pluppar ifrån 29. Mm, jag tror du får gå en liten bit också, för jag har precis där. Ja, jo, det kan jag tänka mig. För jag har huggit lite kvarts där. Ja, jo, jag kan tänka dig det. Lite kvarts någonstans. Nej, det är för att jag har huggit bort den. Ja, jo, det... Vad är det här? Det är fast kvarts nu... kanske? Jag bara drog ju. Nu hoppas jag ju på att jag också hittar tillbaka här sen. Mm, jag är ju vid ett fortress. Du kan ju också kolla vart vi är någonstans där uppe, så jag också kan... Vilka cords? Jag har ju gitta. Du har gjort det. Alltså det är ju typ en ravin här. Det är jättekonstigt här. Ja, jag är vid ett tempel. Alltså vid ett... Här är en endermäng. Nederportal. Killsit. Jag ska slå ihjäl. Vi behöver ju ha 12 pärlor, eller vad är det? Ja, om den är tom. Något sånt där. Fast ja, men jag räknar alltid med att... Sen behöver vi några extra pärlor för att vi ska... Jag fick 3! 3 pärlor? Jaha, just det, du har looting på din jäkel. Ja, looting 2. Men vad då? Fick du 3 pärlor av 1 dödsfall? Ja. Den är fan sjuk ändå. Det måste vara någon sorts rekord. Ja, det... Du hade blivit 4 med looting 3 kanske. Fränt. Ja. Ja, det tycker jag. Ah! Woho! Ska du dö nu? Ja. Det är ju dumt. Ja, det är lite motverkande. Där dog jag. Nej. Jag var nere på en halv. Åh, gud hjälpe mig. En halv? Jag var nere på en halv HP. Jag ramlade ner från 2-3 block. Ja, men för fan. Ja, det försvann alla mina levlar som jag hade kämpat upp. Det kom ett widderskeleton och slog mig i ryggen. Jaha, okej. Jaha. Mannen. Och du ramlar 3 block. Alla mina levlar. Isagon. Jag tror det är 3 block eller 4 block kanske var. Så det var jag var väl nere på en halv HP. Det ser jag väl när jag startar om den här skiten. Ja. Gud hjälpe mig. Men det var ingen lava och så där. Nej, alla mina grejer är safe så att jag får bara springa tillbaka sen. Ha gott folk, det här. Vi får ses i nästa avsnitt helt enkelt. Ja. Då har jag lite att fixa tills dess. Typ 30 levlar. Men å andra sidan, 30 levlar i Nedder går ju jäkligt snabbt. Ja, det gör det. Det går fruktansvärt snabbt. Men oavsett, gott folk, det var ju lite antiklimatisk avslutning kan man säga. Ja, det var det verkligen. Jo, tajdet. Ha, gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för flera dödsfall på kanalen. Det är alltid trevligt när vi går och dör i det här spelet. Jag menar, det finns ju tråkiga saker att göra. Typ som att dö och bli av alla sina saker i lavan. Det är ju väldigt tråkigt. Ja, där. Ja. Glöm inte att kommentera. Prenumerera så ni inte missar morgondagens avsnitt. Så ses vi
i nästa Minecraft-avsnitt. Och då gott folk, då har jag fixat tillbaks all min skit. Ha det bra! Hej då! Hej då!